Skrabolanto vid bollen. Någon av dem kommer att ta hand om frisparken och Araba står 1,5 meter från bollen. Det kommer han förstås inte få göra länge till. Han backar också han. För att ta position i muren. Och då går Lanto därifrån. Det blir Skrabb som tar hand om frisparken. Mardler redo nu i bortamålet. Minuter spelade nu i Gävle. Här kommer frisparken ifrån Simon Skrabb. Och här kommer 1-0 Gävle. Ja, vilken full träff ifrån Simon Skrabb. Ja, han har ju en märklig förmåga att göra snygga mål, denne Skrabb. Här kommer hans tredje mål för året. Och den där frisparken, den är riktigt, riktigt läcker. Och Otto Mardler har ingen chans på den bollen som seglar in i nät fram till 1-0 Gävle. Han står ju som förstenade målet, Otto Mardler. Och absolut högsta klass på den där frisparken ifrån Gävle-spelaren.